Välkomna till den här presentationen om vad som är grejen med befolkningstillväxten i Sverige. Jag har valt att lägga större delen av presentationen till perioden mellan 1830 och, och 1930, det vill säga ungefär 100 år av svensk historia, för det är då befolkningstillväxten är som störst. Och det är just Sverige som jag har valt att fokusera på. Det som händer under den här perioden är att dödligheten under 1800-talet minskar på grund av freden, vaccinet och potäterna. När dödligheten minskar så ökar befolkningen eftersom det föds fler än vad det dör under den här perioden. Då har vi en ökad befolkning. Sen under 1900 talet framförallt andra hälft så minskar födseltalen vilket gör att befolkningstillväxten stabiliseras. Sverige före 1800-talet präglas av stora variationer i dödlighet och i födslar. Det vill säga vissa år så är dödligheten väldigt hög och andra, är den andra år är den lägre och samma sak med födslarna. De stora variationerna i dödlighet beror på att vissa år var det missväxt, vilket gjorde att människor svalt döds. Vissa år präglades av epidemier, smittkoppsepidemier, gjorde att många dog och även vissa år präglades av krig, vilket gjorde att människor dog på grund av krig. Att så många dog gjorde ju att människor, familjer, kände att det fanns ett behov av att ha många barn. Det fanns heller inga preventivmedel under den här perioden, vilket gjorde att man kunde inte ha sex utan att riskera att man blev gravid. Och när människor blev gamla så förväntade man sig att ens barn skulle ta hand om en eftersom det inte fanns någon utbyggd offentlig äldreomsorg till exempel. Så därför fanns det en poäng att ha många barn i familjen. Höga födseltal, eller Varierade födseltal och varierade dödstal gör ju att befolkningstillväxten under den här perioden är ganska långsam. Och tittar man på det här diagrammet så visar den röda grafen dödstalen, det vill säga antalet döda per tusen, per tusen invånare. Och den blåa grafen visar antal födda per tusen invånare. Och från perioden 1735 till 1810 så ser vi att det är ganska stora variationer. Vissa år är dödstalen väldigt höga på grund av till exempel smittkoppsepidemier och även födseltalen varierar väldigt mycket under den här perioden. Sen händer det någonting under första hälften av 1800-talet. Det har kallats för Freden, vaccinet och potäterna av skalden Esaias Tegnér. Freden det innebar att senaste gången som Sverige var i krig var 1814. Efter 1814 så har Sverige inte varit indraget i något krig, åtminstone inte på svensk mark. Vilket gör att från dess så har i princip inga svenskar dött på grund av krig, vilket man gjorde innan. Smittkoppsvaccinet eh, togs fram och blev 1816 obligatoriskt i Sverige. Och det här vaccinet gjorde ju att smittkopporna successivt utrotades som sjukdom. Vilket gjorde att dödstalen minskade kraftigt på grund av vaccinet. Och under 1800-talet så genomförs också en rad jordbruksreformer som ökar produktionen av mat och man introducerar även potatisen som en gröda som blir väldigt populär i de svenska hemmen och gör att man får bättre mat och äter bättre och färre dör av svält. Och Freden, vaccinet och potäterna leder i slutändan till ett färre dör. Vi får alltså en minskad mortalitet vilket gör att befolkningstillväxten ökar. Tittar man på fortsättningen av det diagrammet som vi började titta på tidigare, det som jag har ringat in med en svart ruta, så ser man att under 1800-talet, det vill säga här någonstans, så börjar Dödligheten långsamt minskar. Vi är fortfarande toppar vissa år. Men den genomgående trenden under den här perioden är att dödligheten minskar. Allra helst om man jämför med de toppar som var här under 1700-talet. Medan födseltalen ligger på ungefär samma nivå. Men sen i slutet på 1800-talet också de långsamt börjar minska. Men det här glappet som är här och här leder till en ökad befolkning eftersom det föds fler än vad det dör. Det leder till en ökad befolkning. Och Det kan man se på det här diagrammet som visar den svenska befolkningstillväxten från mitten på 1700-talet till slutet av 1900-talet. Och Den perioden som vi har tittat på då från 1830 då vi var ungefär två miljoner invånare till 1930 då vi blev 6 miljoner invånare. Alltså på 100 år så fördubblades den svenska befolkningen. Sen under slutet på 1900-talet så fortsätter för vissa befolkningen att växa, men inte alls med samma, samma snabbhet.